Ja, idag har de tagit ut köksfönstren och altandörr. Här förbereder för Hajumpartiet som ska in här vilken dag som helst. Rörmokaren har fått i avloppet in i tvättrummet, brunn och allt, och till toalettstolen och bort till duschen och badkaret och handfatet. Ja, det händer lite. Här inne har det väl inte hänt så mycket. Nej. Jag vet på om man ska ta och gå ut och se. Ute i garaget. Försöker kommer ranen den. Där öppnar vi porten. Ja, ser du? Det fick plats. Nytta dörren, eller inne dörrar. Och en hisklig massa skåp. Bra. Ja, det var nästan lite mörkt här. Och tände. Ja, säg. Och vad har de gjort av bänkskivan? Där. Vilken pjäs. Ja, linjer längs kanten. Oj, vilket pyssel de där får med det här. Men oj. Ja, nu går det inte att komma åt någonting. Ja, det blir snyggt det. Och vilken pjäs. Wow. Ja, det är fin färg. Ja. Så det ser ut på baksidan. Redhögen blir större och större. Ja, säg. Ja, och kattluckorna kommer. Tjusigt. Fantastiskt.